Ja, då ska jag säga att sommarlovet 2021, vadå 2021, 2023 är här nu. Det är helt otroligt. Nu har jag sommarlov till 7 augusti typ. Så det känns helt otroligt att jag har fått semester. Jag vet inte varför jag är så här. Idag på jobbet så vann jag på bingo 3:e gången gilt då. Så att ja. Nu ska jag säga att jag har fått min semester och slash sommarlov. För 2023. För 2023. Och sen är jag lite rädd att bli förkyld nu igen. Av min näsa är lite jobbig. Och det, ja. Jag hoppas inte det är något. Ja. Ja, men då får jag tacka för er som betyder på den här korta videon. Så säger jag gilla och kommentera och prenumerera så att ni inte kommer dela som ni säger i alldeles nästa video. Ha så bra. Hej.